Walter, han ska sätta upp Romeo och Julia här på hemmet. Carlo, det här är faktiskt privat. Privado. Jag vågar inte! Du ska inte bli rädd. Du möter dig själv. Nunca tuvo novio, pobrecita. Porque la no fue a su jardín de humilde muchachita. Ska vi? Klart vi ska. Fram med den. Så. Så. Åh,